Det finns någonting du behöver. De som inte får det dör. Men det är en jävla röra på deras namn och vad de gör. Allting börjar med en doktor. Doktor Funk, han var polack. Han beskrev dem första gången och placerade dem i fack. Gav dem namnet vitaminer och sa varför de är bra. Och vi går i bokstavsordning, så då börjar vi med A. A behövs för dina ögon, utan det så blir du blind. Och då ser du inte heller att huden spruckit på din kind. B-vitaminet, det fattar man för sent. Det är 7 olika ämnen, men vet inte varför. De går ända upp till 12. Men det bara är 7 liksom. Men vi skiter väl i det. B1, B2, B3, B5 hjälper din metabolism. Utan B6 blir du virrig, kanske börjar med nazism. Utan B12 skrumpnar hjärnan, kan bli svårt att hänga med. Brist på B9 kan leda till en jävla diarré. Det som kanske händer utan C-vitamin är att du tappar dina tänder. Så ta en apelsin. Om du är lite i solen skapas vitaminen D. Om du bott hos Josef Fritzl är det en bra idé. Är den vitaminen, om sanningen ska fram, som det råder lite bråk om vad den är bra för. Men den är nog jätteviktig, ja. Vad nu det den gör. Sist i vårt alfabet kommer K-et efter ett. K-et gör så blodet stelnar när du stångats av en get. Alla dessa får du i dig i en varierad kost. Du behöver aldrig äta något vitamintillskott om du inte är vegan, för då måste du ta B12, annars får du en psykos. På psykets kalla stengolv, ja du får en psykos om inte du tar B12.